grave. Hard point identified. Hard point is ours. Kan vi vinna på den? Vi kan vinna på den. En ute eller backa eller backa eller backa eller mot dem backa eller. Bra killar. Jag kollar main. Nu kör vi. Grave. Hard point contested. In hill, contesta bara, contesta bara. Attack med heal. Kom igen! Nu kör vi! Akta ryggen, akta ryggen! Jag får tigel, jag har tigel, en grave! Nu kör vi! Tre grave! Alla grave! Nu kör vi! Kom igen då! Jadå! Du är fan bäst av.